Christian Biet från Rättvik har fått 300 000 svenskar att skratta den senaste veckan. Anledningen är en oförglömlig tur med fyrhjulingen i april. När Christian och hans kompisar var ute och åkte kom de fram till ett istäckt träsk. Och då hände det som inte fick hända. Titta in. Nej, vi har skrattat många timmar åt när man lägger ihop allting, vet du, hur alltså, vi kanske har kikat på klippet 10, 15, 20 gånger, vet du, och vi varenda gång så ligger man nästan på golvet och skrattar bara. Ja. Nej, men det gick ju bra annars i alla fall. Det var tur att det inte gick, det kunde ha gått mycket värre. Oh, shit. Tackar.